Om du klättrar upp för klippan här kommer du hitta en undangömd stenvägg som skrev om hela Sveriges historia. Hällmålningar. Som en bortglömd civilisation av jägar-samlare skapat för över 6000 år sedan. Undangömda från människor i skydd från väder och vind. Och viktigare än det kanske. Kom lite närmare. Varför behövdes NASA-teknologi för att knäcka koden helt och hållet? Aliens. Stenväggens mysterium. De sparar vi till lite senare i videon. För det finns några andra platser precis här i närheten som jag vill visa dig först. Häng på så tar vi och undersöker. Så idag har jag tagit mig till Tumled. Meningen är att vi ska ta oss dit bortåt sedan. Men självklart så tar vi och börjar med att gå ditåt istället. Och som sagt, vi befinner oss i Tumlehed, strax i utkanten på Sillviks naturreservat. En idyll strax i utkanten på Göteborg. Även om Sillvik själv inte ligger i området, vilket är ganska konstigt. I vilket fall som så lärde jag mig ett nytt ord när jag sökte på den här platsen. Det finns ett till naturskyddsområde lite norr om här. Och det ordet är estuarium. Och jag tänkte, ja men det är väl typ som ett akvarium eller terrarium fast för estlänningar då. Det var det inte. Ja. Hej. Där var en sten också. Pro-tip, filma inte den igår. Det finns 4, kanske 5 platser som jag vill besöka här i naturreservatet. Och den första ser det som vi faktiskt kommer till just nu. Får vi se det. Det är otroligt vackert, hela den här idyllen. Jag tror att det är här. Hoppas att det finns någon skyltning. Okej, nu undrar du säkert varför jag har tagit det till en äng. Det här är inte vilken äng som helst. Den här... Förresten, den heter Gabriels lycka. Nej, det gör den inte. Skylten där borta gör mig lite orolig faktiskt. På den stod det nämligen att Gabriels lycka, det ligger ditåt. Lite längre bort. Och jag undrar om det faktiskt gör det. Men jag vet att det där var en boplats, den slotterängen där. Kan ju hända att det var ett helt annat ställe dock. Ja. Lite fel kan det bli i videosarna ibland. Vi kommer faktiskt till lyckan lite senare. Och vem vet, kanske har vi mer tur då. Jag har faktiskt ett sekundärt mål med dagens video. Och det är att gå 10 000 steg. Drygt 5 månader sedan började jag med det. Och jag har gjort det varje dag nu. I vintras, jag vet inte om ni har följt mig så länge. Så hade jag gikt. Fick jag väldigt svåra giktattacker. Flera gånger i rad. Så jag kunde inte göra så mycket då. Så jag gick upp lite i vikt. Och nu är det dags att gå av sig allt det. Det är inte bara av hälsoskäl. Om 2 månader så ska jag på min kusins bröllop. Och kostymen den måste passa tills dess. Okej. Det var inte Gabriels lycka förut. Men kommer nästa plats också vara en besvikelse? Den är markerad på Google Maps och ligger halvvägs till Lilleby genom skogen. Vilket om inte annat drar mig närmare mitt stegmål. Där är då Lillebys tomtedal. Det har dykt upp många sådana här ställen på sista tiden tycker jag. Vi har en faktiskt hemma i Älvängen också. Jag tror Lillfors gjorde faktiskt en video om den för ett par år sedan så jag ska ta och länka den nedanför i så fall. Jag såg även att det fanns en ute på en utav öarna här, utom det var Hörnö eller Öckerö kommer jag inte riktigt ihåg, men det är kul. Jag ska ta och visa några närbilder, men vill du se alltihop så får du komma hit själv. Det är definitivt värt besöket. Men nu tar vi oss till nästa ställe. Nu är det inte tomtar vi letar efter, utan nu är det en samling snäckskal. Det jag inte hade någon aning om var att det inte bara var Gabriels lycka som skulle bli en olycka. Redan på nästa ställe. Man märker direkt när man kommer fram här. Det är en skillnad på marken. Så är den väldigt brun här. Och här är en kritvit. Kommer fram till en skalbank. Och direkt när man kommer in här så ser man snäckskalen på marken också. Coolt. Alltså trots att de största skalbankarna finns i Uddevalla. Jag måste säga att jag tycker nästan det är mycket vackrare. Hela det här stället alltså. Det är mer fridfullt, mer lugnt. Uddevallas ligger ju lite mitt i industriområdet. Okej, det här är coolt, vi måste visa det. Det känns nästan så realistiskt ändå att man kan hitta så mycket snäckskal på ett berg liksom så här. Vi är ju
en bit från vattnet. Vattnet finns ju, havet ligger ju här bort igenom. Men ändå, det känns helt galet. När man tänker efter. Tyvärr så var det mycket av de här skalbankarna som försvann. Jag kommer inte ihåg exakt vilket årtal, men jag vet att de grävde ut här för att få tag i kalk då alltså. Ja, nej, det är synd. Men det som finns kvar är riktigt vackert. Definitivt värt ett besök. Jag ändrar mig. Det här är inte det bästa stället. Alltså, vad du än gör, köp inte small rig. En utav de här har tappat. Alla 3 hade åkt ur. 2 stycken av dem hittade jag. Vid utkiksplatsen skulle jag faktiskt få information om ännu ett ställe. Samt konstatera något som jag tidigare anade. Wow. Alltså, kolla in den här utsikten. Man ser hur långt som helst. Ser Karlatornet där borta. Hej hej! Hej hej! Ser du något? Ja, lite. Det är otroligt vacker utsikt här alltså. Kolla, jättefint. Väl uppe på toppen så träffade jag 2 damer som satt och fikade. Den ena, hon var involverad med just fornlämningarna här i Sillvik. Ja, nu var det konstaterat. Precis som jag trodde. Det var ramslök som växte ut med vägen längre ner. Jag visste det. Jag bejakat slotterängen vi var vid tidigare hette Skaret. Och dessutom hur jag skulle ta mig till Gabriels lycka. Det var inte Gabriels lycka som jag var på. Den ligger en bit precis rakt ner här. Så faktiskt, jag kommer ta och gå dit. Så det blir en till slotteräng. Och den här gången hoppas jag faktiskt att jag hittar några stenyxor. Dessutom lovade hon att jag skulle få se ett fält med blommor när jag gick genom skogen. Dags att göra en liten uppdatering på hur många steg vi har gått idag. Se, 8294 ligger vi på just nu. Bara 2000 steg kvar. Även efter man har gått i skogsmark så kommer det ännu mer skal. Som här borta. Vi ser Gabriels lycka ditåt. Äntligen rätt ställe. Gabriels lycka. Och det heter ju inte lycka då för att Gabriel hade ovanligt bra humör och var lycklig, eller för att han hade tur. Och inte heller för att han lyckades få 14 barn. Vilket han gjorde. Utan lycka är ju synonymt med åker. Det finns en liten gunga här faktiskt. Sen har du här borta har du en liten grillplats också. Det är viktigt fortfarande att komma ihåg att det är ett naturreservat. Vid bäcken som jag nyss korsade där ska det även finnas massa flinta att hitta också. Jag har mina skor är av tyg så jag vill inte gå ner där och blöta ner mig just nu. Man kan komma till hällmålningen om man fortsätter bortåt den vägen som jag kommer ifrån nu. Men jag kommer göra så att jag gör det svårt för mig. För självklart gör jag det. Så jag kommer gå tillbaka den vägen istället. I och för sig det här med lycka. Jag hade inte ställt upp tripoden när jag är så. Det blir bra att jag kan stå på huk. Vänta, jag kan nog ställa mig upp också för den är på... Sluta följa mig. Så. Ja precis, jag kommer gå tillbaka den vägen istället. Och det här med lycka, det var det jag tänkte på just nu. Det heter ju även att man får sin lott i livet. Så lott, lycka, det är ju tur. Men även då kolonilott som är en plats där man odlar på. Och lycka som är åker. Det finns ju någon konstig korrelation däremellan. Men den här videon den fokuserar inte på etymologi utan snarare på förhistoria. Se om vi hittar någon flinta någonstans. Totalt så har det hittats någonstans runt 200 stycken stenyxor där då från just stenåldern. Utvecklingen av stenyxor den var ju ganska långsam. Det kunde ta 10 000 år för en ny modell att komma fram. Ibland till och med 1 miljon år innan människor fanns. Och så tar man det kontra den här tjecka versionen. Den här tjecka grejen vi har i fickan i dagsläget. Den ändrar ju version stup i kvarten. Jag tänkte säga varje år, men det är väl nästan oftare än så. Och som sagt var 200 stycken har de hittat här på det här området. Inte mobiltelefoner då, utan stenyxor. Självklart. Coolt ändå. Jag går runt lite och ser om jag hittar någonting. Får vi se. Vad är det här för någonting?
Nej, det där var inget speciellt, bara en vanlig sten. Men vi får väl se det från den ljusa sidan. Jag håller ju ändå på att komma närmare mitt stegmål. Med stormsteg. Jag antar att du vet vad en hällristning är. Men idag kommer vi ta oss till någonting som är betydligt äldre. Nämligen en hällmålning. Och det finns en viss skillnad på de två. Jag har en liten teori om varför som vi kommer till lite senare i videon. Hällmålningen vi besöker idag, det är Sveriges sydligaste hällmålning. Och den första som hittades syd om polcirkeln tänkte jag säga, men det stämmer inte riktigt. Det är syd om Härjedalen, var det jag menade. Och sen dess har det hittats flera stycken i både Bohuslän och Värmland då. Och nu finns det väl över ett 50-tal totalt. Det är en bit att klättra upp här för att komma upp dit. Jag vill egentligen ingenting emot att klättra, men jag borde inte klaga så mycket. Jag tog ändå den lätta vägen upp. För man kan ju annars klättra upp som grabbarna här. Alltså det ser ju inte lika brant ut som det faktiskt är. Herrejävlar, man blir andfådd och håller på så här. Tänk att det stod någon här för 6000 år sedan. Alltså den är mäktig. Man ser ju mönstren på den fortfarande. Hjortdjur och fiskar och båtar. Dock är det mycket svagt i dagsläget måste jag säga. Den här hällmålningen, den hittades år 1974. Av en snubbe som var uthållig efter hackspettar, vad det nu är en eufemism för. I den här tiden så var det här den 9:e som fanns. Men som jag nämnde tidigare så finns det över 50 i dagsläget. På skylten där borta står det fortfarande 9. Den här stenhällen, den är någonstans mellan 4500 och 6200 år gammal. Mycket äldre än så tror jag inte den kan vara, tack vare att inlandsisen täckte landet då. Och vattennivån var ju högre, så hela området här nedanför, det var ju en bukt. Eller var vattennivån högre, eller var det att marken inte hade rest lika mycket som den har i dagsläget? Men i alla fall 20 meter ungefär. Och ett annat bevis på det här med inlandsisen var ju de skalbankarna vi var vid tidigare. För de är också ett tecken på innan alltihop var ovan jord så att säga, ovan vattenytan. Nu ställer du dig säkert den stora frågan. Ja, men Lage, vad har NASA med det hela att göra egentligen? Aliens. Nej, om vi ska vara seriösa så är det faktiskt för att de utvecklade teknologin för att kunna läsa av den här. D-stretch heter den. Och på något magiskt vänster så fungerar den så att vad ska man säga? Så att den kan se det som vi inte kan se med blotta ögat. Exakt hur det fungerar, det vet jag inte. Men de använder en slags pistolliknande grej som de pressar mot väggen då. Som läser av det som har funnits här. Materialvarorna som är kvar. Vad var det hon hette nu igen? Bettina Schultz Paulsson tror jag det var hon hette. Hon som bestämde sig att använda den här. Hon upptäckte ju några nya mönster på den här. Och det är mestadels... Här kan jag få ta och lägga upp en bild på det. Och det är då båtar med älghuvuden i fören. Jag tror det här är en också. Sådana här båtar de har tidigare enbart upptäckts i Finland och Ryssland. Så det var den första gången det kom här i Sverige också. Förmodligen är det något bevis på folkvandring eller så. Det är rätt coolt ändå. Färgen här, det är en blandning av röd järnockra tillsammans med djurfett. Och det är någonting som uppenbarligen håller i tusentals år. Men även nu börjar ju den tryta. Kanske är det man borde använda när man målar fönster eller något sånt. Och nästa fråga som jag själv ställde mig. Det var ju, vad används de platserna till egentligen förr i tiden? Var det bara ett konstverk eller var det något annat? Och konsensus är väl det att det var en plats för riter eller magi. För att önska god jaktlycka. Och nu menar jag lycka som i tur och inte som i åker. Och visst, det stämmer väl ändå ganska bra överens med hällristningarna som kommer från bronsåldern. Där konsensus också är liknande. Där finns det även en ganska rolig historia om som faktiskt sträcker sig in på 1800-1900-talet någonting. För i svensk folktro så användes ju fortfarande hällristningar för riter och seder. Även under den här tiden. Och speciellt då en historia från 1800-talet i Dalsland. När jag kanske borde börja från början här. Det finns ju, det vanligaste motivet är ju 11 gropar eller vad heter de nu? 11 skålor eller skålgropar som de hette.
Och i de här då i Dalsland på 1800-talet så offrade de säd. Båda sorterna. Mer än det tar jag inte i den här videon. Hällmålningarna från stenåldern är betydligt äldre än hällristningarna som jag sa tidigare. Och därför tror jag att på grund av verktygen så kommer ju hällristningarna mycket senare. För sten, det är ju inte det bästa att karva i sten med. Det är egentligen inte brons heller. Så därför tror jag att utvecklingen från bronsåldern till järnåldern påminner mer om dagens mobiltelefoner än om stenåldersyxorna. Vad tror du? Jag är på att glömma också. Lagom mycket steg ändå.